Vad var vi? Jo, vi pratade om några frågor vi hade och som vi fått in. Varsågod och läs upp dem. Ja, vi har fått ett par frågor från Twitter. Den första går faktiskt tillbaka till din bok. Ja. Är den svanen märkt? Det ska vi fråga. Mycket viktig fråga. Jag har inte den med mig, men det är ju Liber förlag som har givit ut den. Och det kanske svanen kan svara på om Liber förlag är medlemmar. Tryckeriet tror jag. Tryckeriet. Ja, ja. Jag tog första bästa som ville ut den. Ja, jag var desperat. Nu blir det lite bakläxa här då. Ja, jag har inte ens med mig ett ex. Jag kan inte svara på den här frågan. Jag hoppas det givetvis. Tack för frågan. Då hoppar vi vidare till nästa fråga som knyter an mer till det vi pratade om precis i förra paus, bensträckaren. Hur definierar LOU ordet miljömärke? Borde miljömärkning typ enligt ISO 14024 är mer juridiskt korrekt? Rensa bort fake-märken. Jag kan läsa frågan en gång till. Ja, ja, nu det var lite svanen, så här, det är så här 140 svanen, tecken du vet, så då måste man hålla sig väldigt kort. Så det blir inte nu vill jag att svanen, medlem, eller svanen, folket lyssnar noga. För om vi börjar med, hur definierar LOU ordet miljömärke är det första? Mm. Och hur rensar man bort fake-märken? Det definierar inte miljömärke, det står bara miljömärkning. Det är den paragrafen jag läste upp. Det finns en internationell standard, ISO 14024, som definierar miljömärkningssystem typ 1. Alltså den riktiga, det som vi kallar miljömärken. Sen finns det ju en massa fake-märken och de upplever ju folk som att de också är miljömärken. Så att om LOU vill vara juridiskt strikta så skulle de inte säga ordet miljömärke, utan de skulle skriva miljömärkningssystem typ 1 enligt ISO 14024. Då är man strikt. Får jag föreslå att det blir ett av din grupps förslag i eftermiddag på workshopen? Det är en utmärkt synpunkt. Vi ska ju både se hur svanen kan förändras och eventuellt LOU kan förändras. Var det de frågorna? Ja. Bra. Kör vidare. Det är lite bättre luft än nu, va? Ja, bra. Då håller vi oss fram till 12. Eller? Bra. Miljöstyrningsrådet då? Vad säger de? Jo, använd miljömärkningskriterier rätt. Och då finns det tre sätt, eller tre punkter här de särskilt lyfter fram. Bedöm först om kriterierna är lämpliga och har koppling till det som ska upphandlas. Med risk för att bli tjatig, det har jag pratat om hela tiden. Det är en förutsättning för LOU, att LOU ska tycka om det här. Va? Koppla kravet till, det ska vara relevant krav i förhållande till produkten och tjänsten. Bedöm om kriterierna går att kontrollera. Återigen, detta viktiga ord, kontroll. Det vi nu har ingått i form av överenskommelse, hur ska det kontrolleras? Det är oavsett miljökrav, tekniska krav eller andra typer av krav, betalningar och kan vara. Acceptera sedan alla bevismedel, inte en specifik märkning. Och det ligger också i linje med det vi har sagt, givetvis. Därför kan man inte skriva att det ska vara svanenmärkning. Alla typer av bevis kan vara, där svanen kan vara ett sätt att visa att man har uppfyllt miljökrav. Sen säger de då också en väldigt viktig sak som jag strukit under här och gjort med fet stil. Det är fullt möjligt att i en teknisk specifikation hänvisa till kriterier helt eller vissa delar i ett miljömärke. Det framgår av EG:s upphandlingsdirektiv. Man kan så ställa krav direkt tagna ur svanens egna kriterier. Till exempel, eller EU-blommans, eller vilken märkning man vill använda. Det går däremot inte att ställa krav på märkningen i sig. Också sagt. Eftersom produkter som inte är märkta ändå kan uppfylla kriterier för miljömärket. Märkningen kan däremot vara ett bevismedel för att kriterierna uppfylls. Men andra likvärdiga bevis måste också godkännas. Så att man kan absolut vinna en affär, en offentlig upphandling, utan att vara miljömärkt. Men resan dit kan göras lite jobbigare för dem. De får skriva mycket mer. De har mer att bevisa. Framförallt har de mer att bevisa när det gäller kontrollen. Det är det som är den stora pucken här. Slutligen nu då. Hur kan svanens krav användas i en offentlig upphandling? Nu knyter jag an igen till den frågan som vi fick före rasten här. Hur ska man vikta det här i en upphandling? Går det att sätta kronor och ören på det och så vidare? Ja, det finns lite olika lägen i en upphandling där vi kan utnyttja svanens krav. Om vi tittar på anskaffningsprocessen, upphandlingsprocessen, så har den tre steg
kan man säga. Det är planeringsfasen, vad har vi för behov? Och det är alltid utifrån teknik, budget, tid till också då miljökrav givetvis. Allt det här summeras sedan ner i förfrågningsunderlaget som skickas ut till marknaden. Och då finns det följande ställen som jag har hittat i alla fall. Det kanske kommer ännu fler idéer här idag. Följande ställen där man skulle kunna skjuta in ett svanekriterium som skapar en fördel för svanmärkt företag. Där andra får svårare att bevisa. Det gäller uteslutande kriterier, alltså skallkrav av olika slag. Det gäller kvalificeringskrav på leverantören. Det gäller utvärderingen av anbudet, alltså att ha med miljö som ett utvärderingskriterium. Och det gäller avtalsvillkor, vad åtar sig leverantören att uppfylla beträffande miljö. Och det gäller uppföljning, hur den ska gå till. Jag ska nu peka på var och en av de här och komma lite idéer som vi har fått när vi förberedde det här seminariet. Vi hoppas på att få ännu fler idéer av er idag. Förfrågningsunderlaget har ju då olika delar och miljömärkning går att skjuta in då i flera av de här delarna. Man kan säga att det delar med villkor för affären. Vi har dels då kvalificeringskrav. Man brukar även jämföra med hygienkrav för att få vara med överhuvudtaget. Har du inte en viss omsättning får du inte vara med. Har du inte ett visst antal referensprojekt kan du inte vara med. Har du inte visst antal anställda eller något sånt där, så eller har du dålig ekonomi kan du inte vara med. Det är som hygienkrav. Har du inte betalat skatt får du inte vara med. Sen har du obligatoriska krav. Det här tittar man också på företaget. Kvalificeringen gäller ju själva företaget. Man kan säga att man tittar på företagets historik. Vad har ni bästa företag åstadkommit fram till idag? Hur ser historik ut? Den här historiken ska sedan ge en framtidstro. Det vi som köpare ser utifrån er historik gör att vi kan bedöma att ni kommer vara jättebra framöver. Eller ni kommer ha en väldigt skakig resa framöver. Det är därför man gör kvalificeringen. När man väl har passerat det nålsögat, då har vi nästa puck. Obligatoriska krav. Ska-krav. På produkter och tjänst. Produkten måste ha de här egenskaperna. Tjänsten måste utföras på det här sättet. Annars så är det ingen idé att ni skickar in. För det tredje har vi sen då utredningskriterierna. Viktning. Där viktar man ju då pris gentemot leveranssäkerhet eller kvalitet eller något annat. Här har vi ju mycket att spela med och miljö kan bli en faktor man väger in där. Jag ska visa exempel på var och en av de här punkterna. För det fjärde sen har vi då avtalsvillkoren. Vad är det som ska göras under avtalsperioden? Dels vad gäller leverans av produkttjänst. Dels vad gäller kontroll av miljöverkan. Kontroll av miljöeffekt. Alla de här delarna så kan svanmärkning ge fördelar. Första exemplet. Kvalificeringskrav. Krav på miljöledningssystem. Här ska man också vara försiktig med att ha ett skallkrav på att man ska vara certifierad vad gäller miljöledningssystem. Det anses ju också vara diskriminerande. Men man brukar fråga efter hur jobbar ni för att minska miljöpåverkan? Alltså företagets generella rutiner. De vill vi titta på. Sen har ni en produkt också. Den kommer vi också titta på. Vi vill börja titta på hur ni internt jobbar med vad ni slänger papper till hur ni skrotar datorer och så vidare. Då menar vi att man ska ha rutiner för att säkerställa att uppdraget kommer att klaras av. Det kan man säga som krav på miljöledningssystem. Man behöver inte vara certifierad, men man ska ha en rutin som visar att man har så lite miljöpåverkan som möjligt. Den rutinen kan vara mer eller mindre trovärdig. Jag har sett en sån miljöledningsbeskrivning i ett anbud. Där stod det, vi slänger allt skräp på Linköpings soptipp. Det var deras miljöledningssystem. Nu visade sig att det var en fantastiskt bra soptipp. Det var ingen liksom vanlig soptipp. Det var ju verkligen så här, sortering av olika slag. Men det var ett litet företag. Varför skulle de ha massa pengar, lägga pengar på det? De gjorde så. Och det får man ju godkänna, va? Sen lovar då företagen att man uppfyller de här kraven. Men hur garanterar man att man klarar av det här? Ja, återigen, det är en längre uppförsbacke för de som inte är svanmärkta. Svanmärkta har mycket tryggare tillvaro här. Därför att med svanen så säkras miljöledningen då delar av kraven, delar av kriterierna, faktiskt är kopplade till själva leverantören och inte till produkten tjänsten. Så de krav, kriterier och svanen som är kopplade till själva leverantören kan sägas vara ett slags miljöledningssystem. Här har vi en likvärdighet.
Nästa punkt var ju det här med obligatoriska krav. Ska-krav. Jag himla svårt för ordet ska-krav. Jag var lite så älskar ska-musik. Så här. Jag såg förresten att London kommer ju ha en stor konsert nu under OS. Det är bland annat mitt favoritband The Specials. Det var ett ska-band. Jag säger heller skall-krav faktiskt. Men nu ska-krav är den formellt korrekta termen. Bara så ni vet. Hotell. Jag har tagit ett kriterium här på hotell. Det här är alltså Svanens egen text då. För att vara svanemärkt så finns det 4 gränsvärden vad gäller olika typer av förbrukning då. Och det är energiförbrukning, vattenförbrukning, kemiska produkter och avfallshantering. Och då säger Svanen, alltså direkt klippt ur Svanens egna kriterium. Svanen säger då att gränsvärdet för energiförbrukning är obligatoriskt. Det måste alltid uppfyllas. Hur mäter man det då? Jo, gränsvärdet relateras antingen till anläggningens totalyta eller till antal gästnätter per år. Här har vi en tydlighet då i det kravet, får man säga. Man kan förstå hur man ska mäta det. Också helt obligatoriskt när man sätter in ett krav. Och för att bli svanemärkt sen då, då måste minst ett gränsvärde utöver energiförbrukning uppfyllas. Så alla som vill bli svanemärkta, de ska ha en viss typ av energiförbrukning. Och sen får de välja här vilket av de 3 som passar bäst för deras hotell. Det kan vara väldigt olika från hotell till hotell. Stort hotell, litet hotell, hotell i tätort, glesbygd. Det är väl smart att man har en valfrihet där. Hur ska vi nu skriva ett krav i förfrågningsunderlaget som skapar fördel för svanemärkt hotell utan att liksom låsa fast oss för mycket med någon viss lösning? Jo, här är ett förslag. Använd ytterligare ett gränsvärde. Alltså ytterligare ett för leverantören valfritt gränsvärde av de här gränsvärdena som ska krav. Att i förfrågningsunderlaget kan alltså stå leverantören ska ha en viss energiförbrukning men kan också i övrigt men ska också i övrigt uppfylla minst ett valfritt krav av de här 3 enligt med Svanens standarder. Det kan ju vem som helst göra. Men som är svanemärkt. Fyller vi kryssrutan? Tjoff, det gör vi. Återigen, det blir mer att skriva för de som inte är svanmärkta. Man kan ha kryssrutor för allt som berör svanmärkningen. Ytterligare ett exempel på obligatoriska krav. Drift och underhåll, fortfarande hotell då. Köldmedium, läser innantill igen då. Köldmediet CFC får inte fyllas på i kylmaskiner, värmepumpar och luftkonditioneringsanläggningar. Andra lagkrav avseende kölmedier måste också uppfyllas. Skicka in förteckning över alla kylmaskiner, värmepumpar och luftkonditioneringsanläggningar samt vilka kölmedier som används, alternativt köldmedierapport. Ja, alla som inte är svanmärkta måste göra det. Men de som är svanmärkta kryssar i rutan. Det är för att svanen har redan gjort det. De som är svanmärkta har redan gjort det här. Man har ett försprång alltså. Utvärdering. Den svåraste kanske av de här 4 delarna att hitta något vettigt. Det måste på något sätt kunna mäta sig pengar. Eller på ett trovärdigt sätt i alla fall få ett ekonomiskt värde. Ja, ett förslag är den här formuleringen. Vikta in minimering av miljöpåverkan under avtalsperioden till x procent, ett visst antal poäng. Det är upp till köparen förstås att avgöra hur tungt det här ska väga. Svanemärkta leverantörer får full poäng genom att kryssa i rutan. För där vet man att det är både kontrollerbart och man jobbar ständigt efter att minska miljöpåverkan. Svanen höjer hela tiden sina krav. Även när man skrivit på avtalet med Svanen så kommer det nya krav. Nu måste det bli ännu bättre och ännu bättre. Och det får man säga, det är ett sätt att ständigt utveckla sitt miljöarbete och att ständigt minimera, jobba med att minimera miljöpåverkan. Att blivit svanemärkt är ju bevisligen då en ständig process i att bli bättre på detta. Va? Andra måste beskriva hur de arbetar med det här på ett trovärdigt sätt. Och de får ju då skriva ungefär en svanen-ansökan för att det ska bli trovärdigt. Varsågod. Du ska få en mikrofon, ursäkta.
Det beror på att vi spelar ju in det här också, så jag går ut på webben och då hör inte de vad du säger. Jo, en kommentar att minimera utav miljöpåverkan, ett sånt kriterium måste ju även omfatta alla miljöledningssystem som är certifierade. Därför att det har ju samma krav att ska minimera din miljöbelastning över tid. Så jag tänker, det blir inte unikt för svanemärkning, utan alla som har någon form av liksom revision och krav på ständig förbättring borde ju omfatta. Så ja. Ja. Ja, det är fortfarande öppet för alla att svara, så här jobbar vi, oavsett om man svarar eller inte. Men min poäng med är att det blir lite svårare för dem, eftersom de måste skriva så mycket. Så att det är helt enkelt anbudsarbetet som är lite mer komplicerat för dem. Och det blir också svårare för den som ska läsa allting, att jämföra de olika förslagen. Man har också, anser jag då, men jag är kanske lite partisk, men det har vi rätt att vara. Det är en trovärdighetsfråga också. Vem är mest trovärdig i det här? Den som är svanmärkt eller den som inte är det? Slutligen då, avtalsvillkoren. Hur ska kontroll av miljöarbete ske? Nu vet vi att det vi har signat upp nu faktiskt kommer att hända. Det här är svaga länken i alla avtal, oavsett om det är helt privata avtal eller offentligt upphandlade avtal. Man skriver på avtalet med bästa av intentioner, stora visioner och positivt tänkande. Och sen några år senare ser man, fasen vad det här gick snett, det var inte tanken. Hur kunde det gå så illa? Det är därför man ska ha äktenskapsförord. Okej, vad kan vi nu ha för krav i avtalet? Jo, ställ till exempel krav, eller rekommendera att myndigheten ställer krav på årlig revision. Löpande eller regelbunden, eller två gånger under avtalsperioden ska revision ske av just miljöarbetet. Återigen har svanmärkta företag en fördel, därför de är en garant för att det sker en revision. Och man åker ju ut om man ur svanmärkningssystemet om man inte uppfyller det här. Om man inte ständigt är med på de allt högre kraven. Det är till och med alltså ett avtalsbrott gentemot svan, att påstå att man är svanmärkt fast man inte är det. Och här får rätta mig om jag fel, Maria, men det är ganska många som påstår att de uppfyller svanens kriterier, fast de kanske inte gör det. Alltså de som inte är svanmärkta. Ja. Just det, ursäkta, du ska ha mikrofon förstås. Det finns ju många som säger att de klarar svanens krav, och sen när vi väl får in ansökan så är det de flesta som inte gör det på en gång, utan de måste nästan alltid göra korrigeringar. Så att så är det. Och där kan man ju, ja, inte vara Einstein för att fatta, det är förmodligen så även i många anbudsansökningar, eller i många anbud beskrivningar av miljöarbetet. Man skriver att det är väldigt bra, fast det kanske inte håller måttet riktigt. Man kan givetvis ha andra kontrollanter, tredjepartskontrollanter som jag nämnt. Använd några av de här ytterligare andra. Deras kontroll är lika godkänd som svanens kontroll. Men som alla kontroller så är det bara en ögonblicksbild. Vi har idag kontrollerat och kommit fram till att det stämmer. Sen vad som händer imorgon, det vet vi inte. Men det är så att den som är svanmärkt, det ges en juridisk konsekvens av att strunta i vad svanen har kontrollerat sen. Man åker ut och det kan till och med bli skadeståndskrav, jag förstår, om man säger att man är uppfyller svanenkrav, att man är svanmärkt fast man inte uppfyller kraven. Ursäkta, jag tog lite oförberedd där kanske. Men det är väl framförallt de som inte har svanen licens men som påstår att de har det. Ja. Händer ibland. Då har det ju varit fall där vi har just det. Drivit det. Bra. Det är dessutom dyrt att göra det här varje år. Alltså om det står att det ska vara en årlig revision, eller säg att det är oproportionerligt att skriva en årlig revision. Säg att det ska ha två revisioner under en period av 4 år. Då. Det kostar ju pengar att anlita de här varje gång det ska ske en revision. Det är ju mycket billigare alternativ att använda svanen. Att det finns en ekonomiska fördel där. Ja, varsågod. En mikrofon ska vi ha. Ursäkta. En fråga där bara. Det är det här med revision och det kravet. Om det är ett svanmärkt produkt så är det en revision av just den produkten. Eller hur? Men kan jag som leverantör i det här fallet då hävda att vi har ett certifierat miljöledningssystem. Det blir en revision årligen utav vår verksamhet. Där det ingår att det ständigt ska förbättras. Och hävda att den revisionen är av de här specifika kraven på den här produkten. Förstår du? Alltså
Så ja. Man skulle jag kunna hävda att den generella kontrollen som vi gör genom miljöledningssystemet täcker in kravet på uppföljning? Ja, vi ska hävda det. Det är en bevisfråga bara. För att i sådana fall så blir det mycket svagare, tänker jag, i det här fallet. Alltså en svanemärkt produkt, det är ju liksom ett specifikt krav på den produkten. Just det kravet följs upp på produkten. Ja. Men om jag kan komma undan så att säga, som leverantör och hävda att den allmänna revisionen som görs varje år utan mitt miljöarbete är stort, ja, täcker in precis samma krav. Ja. Så ja, då kan jag ju svara på samma sätt. Absolut, ja, ja. Men jag tycker inte emot sig det jag har sagt, utan det är ju öppet för alla typer av sätt att jobba med miljö, oavsett vilket miljöledningssystem du har eller märkning du har. Men det blir en bevisfråga då som är svårare för dig. Kan jag ställa ett specifikt krav på att ni måste revidera, inspektera eller kontrollera just den här produkten, just den här varan? Jag tänker exempel på den här upphandlingen som var utav datorer för några år sedan, som kammarkollegiet gjorde. Där det ju visade sig att leverantörerna hade ljugit om miljöprestanda. Som ju ledde till kammarkollegiet numera gör någon form av miljörevision av sina upphandlingar. Där gör man en revision av just de specifika produkterna, IT-upphandlingar. Men jag tänker att om jag som leverantör kan påstå att min allmänna sån här miljörevision som görs varje år täcker in samma, liksom, då blir ju kravet liksom inget värt. Du förstår liksom själva. Ja, det tycker jag visst det blir. Det är för att du måste ju fortfarande bevisa att kontrollen görs på ett korrekt sätt. Och du måste förklara hur kontrollen görs. Frågan ska ju också gälla, alltså kontrollen ska ju ske av den produkt man har köpt. Det är också viktigt här, va? Det är just det. Kan jag ställa ett krav så jag specificerar? Det måste vara kontroll av exakt den produkten. Det räcker inte med någon allmän kontroll av... Ja, alltså utgångspunkten är ju att du ska kontrollera är ju det du har köpt. Så att den produkten är det vi ska kontrollera. Och hur du ska kontrollera den, det är ju utmärkt om du skriver det också. Ja, just det. Det måste man nästan göra om man ska... Ja, du måste vara tydlig i hur kontroll ska ske. Har ni en kommentar på detta? Ja, varsågod. Ska du få mikrofon? Jag har en kommentar att om man använder miljöledningssystem som bevis för att en produkt uppfyller ett krav, så måste ju miljöledningssystemet visa att just det, den produkten finns med, att kontrollen av den produkten finns med i miljöledningssystemet. Annars är det ju helt, finns ju ingen anledning att använda ett miljöledningssystem som bevis. Får jag säga också att den här typen av mer detaljerade juridiska frågor sparar vi till eftermiddag, för att vi kommer inte hinna lösa alla de här grejerna nu. Jag ska snart på nästa talare. Men vi har ett par händer i luften här. Har du en kommentar på detta eller har du en ny fråga? Jag kan inte ta mer kommentarer på den här frågan, för vi måste spara den till eftermiddag. Har vi någon annan fråga? Anna Rikvin? Jag kanske inte har en fråga, jag har en kommentar. Jag tycker att det här är en jättebra presentation av hur man kan använda Svanen i offentlig upphandling. Men vill ni veta varför de inte ställer de här kraven? Upphandlarna? Därför att det är otroligt komplicerat. Alltså är man Svanenmärkt så är det jätteenkelt. En upphandlares dröm är att få in ett företag som har en produkt som är Svanenmärkt. Eller en tjänst som är Svanenmärkt. Men alla de andra som skickar in då sina olika bevis på att de har motsvarande produkt. Då får den upphandlaren sitta och göra de kontrollerna i timmar och timmar och timmar och timmar. Och därför så ställer de inte de här kraven. Det är en resursfråga helt enkelt. Det är inte, som jag skulle vilja säga, en fråga om vilja eller tro på att det faktiskt är bra det här eller så. Och att, jag tror att alla upphandlare, nu ska jag inte prata för alla, men väldigt många är ju helt övertygade om att Svanenmärkta produkter är jättebra att få in på sina avtal och få in överhuvudtaget i sin verksamhet. Men det är resursbristen som gör att man inte ställer de här kraven. Ja, det är helt riktigt. Det har ju både Ragnar och jag tagit upp, att det är ju inte viljan utan just resursen. Maria? En kort fråga på det. Kan man lösa det så att man bara kontrollerar det vinnande anbudet? Om man ställer kraven på det sättet så kan man göra så. Ett sätt att gynna svaren på, det är just att göra enklare svar på anbuden för första. Just med kryssrutor för svaren. Det är ju som steg ett.
Men det är ju tanken här idag. Vi kanske får några andra idéer. Och som jag sa inledningsvis, vi har ju massor med erfarenhet här. Och många nya frågor. Jag ska avrunda mitt föredrag här genom att återigen repetera det jag sa inledningsvis. Det är både fullt möjligt och mycket lämpligt att använda. Passar jättebra som miljökravens kriterier. Och ett skäl till det är att man fokuserar mycket på prestanda och funktion då, och kontrollen. Kontakta Svanen eller mig om ni har ytterligare frågor om det här. Och med de orden ska jag tacka så mycket för det här passet. Det är nu dags för nästa talare. Tack så mycket. Var tog ni papper där?